Välkomna till denna den första föreläsningen i kursen Datamålsteknik 2. Jag heter Thomas Padron-Makorti, jag är lärare i kursen. Och här är kursens hemsida på webben. Det finns en länk i Blackboard också, men allt materialet ligger egentligen där istället och inte inne i Blackboard. Idag så ska vi prata om kursen, hur den är upplagd och sen om lagringsstrukturen i Datamål. Om vi börjar med kursen då. Så varför en fortsättningskurs i databasteknik? För jag förutsätter nu att alla har gått en grundkurs. Ni har lärt er hur man gör tabeller i relationsdatabas, hur man kör lite SQL och sådana saker. Men här fortsätter kursen. Med två mål eller två spår i kursen. Dels avancerad användning av databas, mer än vad man hann med i grundkursen. Och dels hur fungerar det inuti databashanteringen. Om man tittar på den avancerade användningen så ganska mycket här nu handlar om att använda databaser inifrån ett program. Nu beror det på lite vilken grundkurs ni har gått. Men grundkursen här på teknik, där är det ju man sitter och kör SQL och skriver in SQL-frågor. Så används ju normalt inte en databas, utan man har något program som ritar upp saker snyggt på skärmen och sen så i programmet så finns det kanske SQL-satser som jobbar mot en databas. Och det här är en av de saker vi ska lära oss i kursen. Lite olika sätt att jobba mot en databas inifrån ett program. Sen, hur funkar det inuti databashanterat? Till exempel de här lagringsstrukturerna vi ska prata om. Hur är data lagrat? Och där har vi några olika skäl till att vi tittar på inuti databashanterat. Ett är för den avancerade användningen, till exempel att har man väldigt mycket data och måste välja datastrukturer på ett bra sätt, ja, då behöver man kanske veta hur det funkar inuti databashanteringen. Även om man nu någon gång i framtiden ska jobba på Oracle eller MySQL eller något där och bygga en databashanterare, ja, då måste man veta hur det funkar inuti. Nu är det ganska få som kommer att jobba med att utveckla databashanterare, men även i andra sammanhang så behöver man kanske hantera mycket data och göra det utan en databashantering. Kanske man vill efterlikna en del av de saker som databashanteraren gör. Till exempel lagringsstrukturer igen. Hur ska jag lagra data på disk för att mitt program effektivt ska komma åt dem? Och då har man nytta av att kunna tekniker som normalt används i databashanteraren. Kursen nu är upplagd på det här viset att vi har egentligen så är det en distanskurs och man kan följa den helt och hållet på distans och göra inlämningsuppgifter och så finns det en hemtenta på slutet. Men jag har även de här föreläsningarna och handledningstillfällen här på campus. Och så spelar jag in föreläsningarna här som ni ser och kommer att lägga upp dem på YouTube. Jag hoppas att i alla fall några kommer hit för det blir så tråkigt för att vi ska stå och prata inför kameran alldeles ensam. Kursen går ju egentligen också hela terminen på kvartsfart. Och så kan man göra, men jag tänkte att campusdelen i föreläsningen och sånt, den kör jag på halvfart, det vill säga läsperiod 3 här. Och så kan man då välja om man vill göra hemtentan i mars blir det väl, eller sen i slutet av maj eller juni när hela terminen är slut. Beroende lite på intresse så kommer det bli två hemtentor också. Som jag nämnde, inlämningsuppgifter, de ska man ha gjort klart, i alla fall i huvudsak, så, före hemtentan. För att tidigare har vi haft lite problem med folk som har inte gjort inlämningsuppgifter och så hoppats att hemtentan kanske går att göra dem, men det har inte funkat så bra. Så att man ska ha gjort inlämningsuppgifterna först, före hemtentan. Böcker som man kan välja på, det är dels den här databasteknik på svenska. Eller Elmas Renavates Database Systems. Jag har sjätte upplagan här. Det finns några andra upplagor också. Bägge böckerna funkar och egentligen skulle det funka bra med någon av alla de andra tjocka amerikanska läroböckerna om databaser. Så att det här är material som finns med i alla sådana böcker egentligen. Och avbryt gärna och ställ frågor nu om det är någonting ni undrar över. Då tar jag avbryt. Ja, tack. Jag tar om kurslitteraturen. Mm. Är det alltså viktigt att ha bok eller finns det så, alltså finns allt material online också om man känner för det?
Nej, allt material finns inte online. Eller i och för sig, letar man så kan man ju säkert hitta väldigt mycket online. Men tanken är att man ska ha en av böckerna att läsa. Sen skulle ju kunna vara att man kan klara sig ändå, men planen är att man ska ha en bok. Ja! Då ska vi fortsätta med om det inte är några mer frågor om själva kursen och dess upplägg. Nej. Då ska vi gå in på det här med lagringsstrukturen. Egentligen tänker jag börja med att rita upp databashanterat. Jag vill ge lite kontext till det hela. Jag ritar här nere i botten så brukar man rita en databas eller den internationella symbolen för en hårddisk som man kan lagra en databas på. Då vet ni kanske från grundkursen nu att egentligen det man har är två saker. Dels själva datat i databasen och sen metadata som beskriver data. Liksom, vilka tabeller är det som finns? Vilka kolumner har tabellerna? Hur många rader är det jag har? Vilka datatyper? Och sådana saker. Så att, i och med att databashanteraren är generellt så måste man ju faktiskt lagra schemat för databasen. Sen har vi då en fysisk datahanterare kan vi kalla det. Som jobbar med det fysiskt lagrade datat på disken här. För att hämta fram rader ur tabeller, lägga rader i tabeller och sådana saker. Och den måste ju titta då både på metadatat och datat. Så det här är grundnivån på det. Sen ovanför där så kommer mera saker i databashanteraren. Vi har en SQL-tolk som man kan skicka SQL-frågor till. Vi har frågeexekvering att faktiskt köra de där SQL-frågorna, leta rätt på rätt saker i databasen. Skicka till den här fysiska databashanteraren riktigt vilka rader är det vi ska hämta ur tabellerna. Vi har frågeoptimering, för det kanske ni kommer ihåg också att en SQL-fråga är ganska i alla fall deklarativ. Den talar om vilka villkor som svaret på frågan ska uppfylla. Till exempel att jag vill ha de rader där namnet på eller innehållet i en viss kolumn matchar det här. Och sen får databashanteraren välja själv hur den ska göra sökningarna fysiskt i databasen. Och sen har vi det här med transaktioner. Till exempel att om flera användare jobbar samtidigt mot databasen så ska man inte göra några krockar, skriva över varandras ändringar och sånt. Så. Sen har vi förstås att användare kan sitta och skriva in SQL-frågor. Men som jag sa, det är ju inte så vanligt att man gör det, utan vanliga användare av databasen har någon form av tillämpningsprogram på det här viset som man jobbar mot. Och sen inuti det programmet så kan det mycket väl finnas SQL-satser som skickas till databashanteraren. Och tittar vi här då, så ja, grunden är ju fysiska data. Så vi tar och väljer att börja i den änden. Titta på fysisk datahantering. Hur ligger data faktiskt lagrat i databasen? Då ska vi ta upp två lögner från grundkursen. Det vet ni kanske att egentligen allt som ni lär er i skolan och på universitetet är lögn. Antingen för att det är direkt fel, läraren vet inte bättre, eller för att det är förenklingar. Och i en grundkurs om databaser så gör man ju ganska mycket förenkling. Ta till exempel den här, vi har vår typiska tabell här med några kolumner. Och då låtsas vi nu att den är sorterad
efter kolumnen A. Och då går det hyfsat snabbt att hitta en rad. Jag vill till exempel ha fram raden ner A-värdet 2. Ja, det är sorterat att jag hittar. Har vi sedan en B-kolumn här, det kan vara namn av något slag. Så kan vi ha Bo, CC och Anna. Och ska man hitta till exempel Anna här i tabellen, och då måste man leta igenom hela tabellen från början till slut för att vi har ingen sorteringsordning. Men då kommer ni ihåg från grundkursen att man kan bygga index. Jag kan göra vad som egentligen kan ses som en liten extra tabell. Anna, Bo och CC. Och sen här då så finns det en sorts pekare till raden i den riktiga tabellen, B, och den kan vi kalla pekare. Och nu ska jag hitta Bo till exempel. Ja, ungefär som att det går snabbare att gå via registret, eller på engelska indexet, längst bak i en bok. Så går det fortare att hitta Bo här genom att titta i den här lilla tabellen här, indexet. Och leta rätt på B och sen följa pekaren här till rätt rad. Så går det mycket fortare. Lugnen här nu, det är till att börja med att jag har tänkt mig att, eller jag har ritat det som att det är sorterat i bokstavsordning. Att man tänker sig att ja, det är precis som indexet längst bak i boken. Dels att det är bokstavsordning och sen att det är färre sidor att bläddra i. Indexet är mindre, gör det fortare. På riktigt nu så är det ju mycket mer komplicerat än så här. Man har olika trädstrukturer och sånt. Nu har ni förhoppningsvis gått en kurs om algoritmer och datastruktur som ni inte hade gjort i grundkursen i databas. Så att nu kan vi prata mer om trädstrukturer och sådana saker. En annan lögn här, lögn 1b kan vi kalla det. Eller kommer den till så. Det är att vi pekar på rader. På riktigt så gör man inte så. På riktigt så har man saker lagrat på disk. Och då är det diskblock som man jobbar med. Som är ett antal rader som ligger tillsammans på disken. Så att egentligen pekar man ut diskblock hela tiden. Men vi ska prata mer om det sen. Den andra lögnen sen är att när vi har fått mycket data här. Ta till exempel hela jordens befolkning. Vi har efter ett tag fått 7 miljarder rader här. Och då vill vi lägga på ett index, för nu börjar det gå väldigt långsamt. Och så skriver man då i databashanteraren create index. Låt oss säga att vi vill bygga det här indexet på namnet som jag redan har ritat. Create index namnindex om, och sen heter tabellen någonting. Den kan heta personer. Och så söker jag på B-kolumnen som är namnet. Då har ni fått lära er i grundkursen att ja, mina 7 miljarder rader här tar jättelång tid att söka i om jag ska hitta Bo eller Anna. Ja, då skriver jag bara create index och sen, nu går det jättefort att hitta personer med ett visst namn. Vad är det som är lögn om där då? Ja, det går jättefort att hitta namn. Det är inga problem med det. Problemet är att bygga det här indexet, det kommer att ta ganska lång. Och har jag 7 miljarder rader i min tabell så är det inget orimligt att det tar en månad innan det här create-index-kommandot är klart. Så att mycket data, och då kommer det att bli lite otympligt. Okay. I grundkursen om datastrukturer och algoritmer. Vi har den här som heter programmeringsmetodik, men på andra ställen kan det heta andra saker. Där har ni lärt er lite om datastrukturer, men ska jag fråga er nu, för att jag har inte riktigt kollat hur den kursen ser ut i år, eller rättare sagt förra året när det gick. De datastrukturer ni tittade på, var det primärminnes datastrukturer? Eller tittar ni något på hur man lagrar saker på disk? När man till exempel bygger ett träd, var det någon som någonsin sa något annat än att det här är primärminnet alltihopa?
tror vi diskuterades möjligtvis en eller två lektioner. Lite grann risk. Binära träd, känner ni igen dem? B-träd, känner ni igen dem? Nej, då ska vi prata om B-träd. Och det är inte en förkortning för binära träd. Några lögner från datastrukturkursen. Han är inte ett lögner utan det är alltså datastrukturer som är anpassade för primärminnen. Så att jag stryker lögner och säger några primärminnes datastruktur. Kort repetition här. En linjär datastruktur. Det är till exempel, om man tittar i primärminne, en länkad lista. Jag försöker rita den lite hit och dit nu för att visa att de ligger inte efter varandra i minnet. Där, utan man måste följa pekarna. Och då är den ju linjär i den betydelsen att om jag ska hitta det här elementet till exempel, då kan jag inte hoppa direkt dit, utan jag måste följa listan tills jag kommer dit. Och jobbar man med en sån här lista, ja, kommer ni ihåg tidskomplexitet? Sökning i en sån här lista, om jag letar efter nummer 3 eller någonting. Vad har jag för tidskomplexitet på en linjär datastruktur? Ordo n. Ja. Man kan säga linjär tidskomplexitet. Får jag dubbelt så mycket data att söka i, ja, då tar det dubbelt så lång tid. För jag måste helt enkelt söka igenom allt. Har jag 100 gånger mer data, ja, då tar det 100 gånger längre tid. Vi kan ha direkt åtkomst också. Eller, som det heter på engelska, random access. Så det ska inte tolkas som slumpåtkomst, utan godtycklig åtkomst. Jag kan komma åt godtyckligt element i en lista, godtycklig plats i minnet. Typiskt är ju i primärminnesfallet att man har en array. Vill jag komma åt det fjärde elementet, då kan jag skriva om andra att det heter A. Då kan jag skriva A-klampen och är det C då så börjar man på 1, så 0, 1, 2, 3. Så. Och då går det att direkt gå till den platsen. Ska jag leta igenom den, ja då är det fortfarande tidskomplexitet ordo n. Jag måste leta igenom alltihopa. Däremot ska jag hitta ett visst element på en viss plats, A. Då går det både direkt och då brukar man prata om ordo 1. Det är konstant tid. Jag behöver inte börja här i början och leta mig fram till det stället. Ska man lagra lite mer då och ha goda prestanda nu? Ja, då brukar man jobba med antingen träd eller hashtabeller. Och i primärminnesfallet, då är det ju binära träd man pratar om oftast. Vi tar vår länkade lista egentligen här med vidare pekare och så gör vi två pekare istället. Så att om jag har den första noden här så har jag, låt oss säga, 9 där och sen har jag 2 vidare pekare. Och då har man gjort så att ja, alla element som är mindre än 9 ligger ju till vänster och alla som är större än 9 ligger till höger. Till exempel ritar jag upp lite data här, 9, 3, 14, 2,
Hur gör man när man söker i ett binärt träd? Jag letar efter nummer 10 till exempel. Hur gör man då? Större är det lika med och sen det är det ett spår. Man börjar ju i roten här och den roten ritar man, som ni kanske vet, högst upp i datavetenskapen. Och trädet växer neråt med lönen längst ner. Jag letar efter 10. Ja, 10 är ju större än 9 så att jag vet att det måste ligga här någonstans till höger. Jag kommer till 14. Ja, då vet jag att 10 är mindre än 14 så att jag måste gå till vänster. 10 ligger någonstans i det delträdet. Och sen kommer jag dit. Ja, men titta, där var 10. Jag har hittat. Vi har en höjd på trädet som i det här fallet är 3. Det är 3 nivåer. Och man kan också tala om bredden på trädet. Har ni pratat något i grundkursen om träd som inte bara har 2 träd under sig utan kanske flera? Man brukar tala om träd av högre ordning än 2. Nej, det verkar ni inte känna igen. Det är ingen som säger ja. Det kan man göra. Och det är ingenting som kräver att man alltid har 2 träd. Man kan ju liksom bygga träd med till exempel 3 underträd. På det här viset. Vi kommer att se sen när vi jobbar med datastrukturer på disk att då jobbar man lite på det viset. Men det ska vi titta på sen. Hur är det med tidskomplexiteten för att söka i ett träd? Varför det? Jo, vad är det som händer om jag får dubbelt så mycket data i mitt binära träd? Här har jag mitt binära träd med, låt oss säga, 1 miljon värden inlagd. Och sen får jag 1 miljon värden till. Blir trädet dubbelt så högt då? Nej, det blir det inte. Det jag gör då är att jag gör ett träd till bredvid med 1 miljon. Och sen binder jag ihop, om det var ett binärt träd, med en ny rodnull. Så att när jag fördubblar storleken på mängden data, ja, då växer trädet med en nivå uppåt. Så att istället för att som vid linjär tidskomplexitet, att om jag får si och så många gånger mer data så tar det si och så många gånger längre tid också. Ja, då blir det istället så att det blir plus någonting. Till exempel att får jag 1000 gånger mer data så kanske det tar plus 1 sekund att hitta. Och får jag 1000 gånger mer data till så jag totalt har 1 miljon gånger mer data. Och då tar det plus 2 sekunder. Och det gör att man med trädstrukturer kan hantera väldigt stora datamängder och ändå söka snabbt i det. Så har vi hashtabeller också. Där hasch varken är något man röker eller potatis som man får på McDonalds, utan här betyder det hacka i sönder någonting. Tanken nu, ännu en gång, repetition från grundkursen. Vi gör en array kan vi säga, ungefär som vår array har där, så att vi har direkt åtkomst. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kan vi säga. Och sen har vi några värden vi ska stoppa in i hashtabellen. 17, 22, 14, 62. Och det man gör är att man har en hashfunktion som tar värdet, hackar sönder det på lämpligt sätt. Och ett väldigt enkelt sätt det är att bara ta entalssiffrorna. 17, ja, jag tar entalssiffran och kommer till plats 7 och så lägger jag dit 17. 22, jag tar entalssiffran 2 och så lägger jag den på position 2. 14, jag tar entalssiffran och så lägger jag den på position 4.
62. Och nu blir det ett litet problem här för att det blir en kollision. Så att på något vis måste jag hantera att 62 ska vara i samma, som man säger, bucket, samma hink som 22. Men det kan man lösa på lite olika sätt. Antingen genom att bygga en länkad lista, att ha mera plats här, att lägga den efteråt. Men grundtekniken är att man på något vis kör en funktion på sitt värde, får ut en plats där den ska vara och så lägger man den. Och då går det ju väldigt snabbt att hitta någonting. Ska jag hitta 14 här, då behöver jag inte jobba med det genom ett träd. Jag behöver inte söka någon lista, utan jag bara tar 14. Jag får en siffran 4. Pang, direkt. Så här har vi ord och konstant. Man får direkt fram det som man sökte efter. Och nu är det där förstås lugn också. För att på riktigt, så om jag bara har 10 platser i min hashtabell och sen trycker jag in mina 7 miljarder personer i min befolkning, då blir det väldigt mycket här i varje position som man förstås måste leta igenom. Så att hashtabellen måste växa på något vis. Och hashfunktionen kommer dessutom att vara mycket mer komplicerad än det här bara tornet på siffror. Men det här är grunden för hashtabellen. Sen när man jobbar på disk, ja, då kan man göra något liknande. Då är det platser på disken som blir de här bucketarna eller hinkarna på den här positionen här så här. Ja, ord och ett låter ju jättebra, men förutom det där med att man måste anpassa storleken på hashtabellen efter mängden data och sen dessutom på något vis hantera kollision, finns det en viktig nackdel till med hashtabellen. Som ni känner till. Som gör att man inte så ofta vill använda dem till exempel i databasen. Om datat ungefär likadant kommer allting att hamna i samma hink. Mm. Det är också, det var inte det jag tänkte på, men det är också ett problem att säga att vi kör precis den här varianten på hashtabell och sen lägger vi in folks löner. Ofta slutar den på jämnt 10-tal i alla fall. Så att alla löner kommer att hamna här i nollan. Det är inte så. Kan man ibland hantera ändå med bättre hashfunktion. Men jag tänkte på en annan sak. Jag tänkte på det här med intervallsökning. Om jag skriver en databasfråga, select namn från personer där nummer är lika med 14. Ja, då gick det ju jättebra att söka. 14 ska jag ha? Ja. Där har vi 14. Men om jag söker på ett intervall, istället för där nummer 14 så skriver jag where nummer är större än 10 and nummer är mindre än 20. Det vill säga 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Har jag någon nytta av min hashtabell? Nej, jag har ju inte det. Nu var det inte så många värden, det var bara 8 stycken. Men jag måste ändå titta i nästan alla facken i hashtabellen. Och vill jag gå igenom datat i ordning, jag vill skriva ut personerna i nummerordning. I ett träd har man jättebra nytta av trädstrukturen. För att tittar man på var sakerna ligger så är det enkelt, så går det ganska enkelt att få fram dem i nummerordning. Här är det ju 22, 62, 14, 17. Det är ju inte någon ordning här. Så att vill jag ha ut alla personerna här i nummerordning, då måste jag sortera dem separat. Så att två nackdelar med den första tabellen. Dels intervallsökning och dels sorteringsordning. Och just på grund av det här som är ganska vanligt då. Eller ännu värre. Where nummer är större än 60. Ja, där måste du också leta igenom hela hashtabellen. Så att hashtabellen används inte så ofta i databasen. Det förekommer, men inte så ofta. Däremot trädstruktur.
Låt oss då lämna den här som egentligen är repetition av datastrukturer och algoritmkurser. Och så ska vi titta på lite hur det ser ut i databasen. Nu är det ju så att databaser normalt lagras på disk. Man kan ha dem i primärminnen, men man vill att databasen ska vara persistent, det vill säga att den finns kvar när man stänger av datorn eller om strömmen går. Så att då är det normalt att man har på disk. Och ni vet hur diskar funkar. Hårddisk. Och att den heter hårddisk, det är att den är ganska hård. Man har ett sånt här läshuvud, eller flera stycken, nu har jag två, man läser på undersidan och ovansidan, den här plattan, man kan ha flera stycken plattor. Men den flyttar sig, läshuvudet flyttar sig mekaniskt fram och tillbaka. Så här. Och även om det nu går väldigt snabbt, den blir bara sublimaserad inte när den är i drift, så är det mekanik och sånt är väldigt långsamt jämfört med elektroniken i datorn. Den snurrar också och man har det man kallar spår. Vi ska se om jag kan försöka rita ett spår. Här har vi ett spår. Och sen flyttar läshuvudet lite grann så har vi ett spår till här. Ja, det var lite mer snyggt. Ni kan tänka att det skulle vara ett snyggt spår. Utefter den här spåren så ligger data lagrat. Och då ska jag försöka rita ut med rött här. Det vi kallar diskblock. Längs spåret så ligger data till block. Och när man läser från hårddisken, då läser man alltid ett helt block åt gången. Och blocken kan variera lite i storlek. Jag tror att i grunden så är det egentligen 512 byte som blocken är. Sektorer på hårddisken. Men i databaser så grupperar man ihop flera stycken så att man får en sorts logiska diskblock på 2 kilobyte eller 4 kilobyte eller kanske ännu mer. Och i och med att man alltid läser ett helt diskblock åt gången, då blir de datastrukturer som man väljer att använda baserade på det där. Säg att jag hade haft ett binärt träd. Ni kommer ihåg att jag ritade rotnoden så här någonting. Här har jag 7 och så har jag 2 pekare. Och hur många byte är det där? Ja, pekare nu för tiden i datorer, man har ju 64 bitars maskiner och då är det ju 64 bitar, det vill säga 8 byte. Ett vanligt heltal är 32 bitar, det är 4. Så att hela den här noden här är 8 plus 8 är 16 plus 4 är 20 byte om jag inte har räknat fel. Och om den här ligger på disk och jag ändå läser 4 kilobyte, 4096 byte åt gången. Och då skulle man ju vilja packa ihop saker så att istället för att läsa ett bara de här 20 byte, eller läsa ett helt block och sen kasta bort allt utav 20 byte, så vill jag packa ihop alltihopa så att jag har nytta av hela blocket jag läser. Vi kommer att se att det gör man med de här datastrukturerna. En annan sak med diskar är att de är långsamma. De är väldigt långsamma. Att läsa ett block, vilket som helst. Och det kanske tar, låt oss säga, en hundradel sekund. Och då kan man tycka att en hundradel sekund, det är ju inte så mycket. Men jämför med tiden att hämta data ur primärminnet. Jämför med hur lång tid det tar. Och ja, hur lång tid tar det att hämta data ur primärminnet? Ja, det mäter man ju i nanosekunder. Miljarddelar av sekunder. Här har vi 10 millisekunder. Så att hårddisken är sådär en miljon gånger långsammare än primärminnet. Och därför blir det väldigt viktigt att hårddiskens prestanda, man tar hänsyn till det och försöker minimera antalet läsningar av block. Och då får vi fram det här som man brukar säga, att lokalitet är viktigt.
Det vill säga att vi ska försöka data som vi behöver ska packas ihop på ett ställe. Ska jag läsa 3 byte från hårddisken? Ja, då ska de ligga i samma block. Så att det tar den här hundradels sekund. Inte utspritt på 3 ställen så att det tar 3 hundradels sekund. För att vi måste läsa 3 olika block. Så vi kommer att se hela tiden nu när vi jobbar med databas, datastruktur, att vi jobbar med diskblock och vi försöker minimera hur många diskblock vi måste läsa när vi söker i databasen. När man väl har fått in saker i primärminnesen, då går det så fort så att den tiden brukar man ofta ignorera. Man bara bryr sig om antalet läsningar från disk. Hur är det om man har SSD istället? Alltså, solid state disk betyder egentligen inte utan solid state device. Är allting annorlunda då? Då behöver man inte bry sig om det med diskblock. Och svaret på det är att jo, man behöver fortfarande bry sig om det här med diskblock. För att även SSD läser man blockvis ifrån. Det som skiljer mellan hårddisk och SSD är egentligen att SSD är sådär 100 gånger snabbare. Men det är fortfarande väldigt mycket långsammare än primärminne. Istället för 1 miljon gånger långsammare än primärminne så är det 10 000 gånger långsammare än primärminne. Men det är fortfarande en stor skillnad. Så även med databasen på en SSD så vill man minimera antalet läsningar från SSD. Och än så länge så är det dessutom så att SSD är små och dyra. Och ska man ha stora databaser så kanske man fortfarande måste lagra dem på vanliga hårddiskar. Okay. Ja, jag har sagt att det är långsamt med diskar, att man läser blockvis och att vi därför måste minimera antalet läsningar och förstås även skrivningar på hårddisk. Låt oss nu titta lite på data här. Säg att vi har en tabell med personer. Jag startar min favoritdatabashanterare, vilken det nu är. Och så skriver jag create table personer. Och så gör jag ett heltal interior som är primärnyckel i tabellen. Nu valde jag big int här som vi antar att just den här databashanteringen betyder 64 bitars heltal istället för vanliga 32 bitars heltal. Och varför gjorde jag det då? Jo, det är för att har jag riktigt mycket data så kanske vanliga heltal inte räcker för att få en unik nyckel. Hur många olika värden har man i 32 bitars tal? Ja, det är ungefär 4 miljarder. Och ska jag ha in hela jordens befolkning i en tabell till exempel, 7 miljoner. Och då räcker inte ett vanligt heltal ett vanligt integer med 32 bitar. Så att då får jag ta ett större. Jag tar några kolumner till då, kod, som också är en big int. Jag har namn. Och jag har adress som av orsaker som vi strax ska se blir 44 bytes då. Så. Då kommer ju tabellen att se ut så här någonting. Personer. Med nummer, kod, namn och adress. Till exempel nummer 17 och en kod av något slag 400 till exempel. Olle Ek som bor på vägen 2. Och så vidare. Hur lagras det här då i databasen?
om vi tillfälligt glömmer det här med primärnyckel och sånt, så det här är ju egentligen en massa data bara. Så att vi kommer att lagra det här som poster på en fil. Och när jag säger fil nu så menar jag saker som ligger i någon form av sekvens på disk. Det behöver inte vara en av operativsystemets vanliga filer som man kan titta på genom att öppna en katalog och kolla. Det kan vara det, men det behöver inte vara. Vi lagrar en post och så har jag nummer här och vi sa att nummer var 64 bitar. Så att det är 8 bytes. Koden var också begint 8 bytes. Namn var 40 och adress var 44. Så att totalt hur många bytes går åt för att lagra en sån här post? Plus 8 plus 40 plus 44. Vad blir det? 100. 100, precis. Vilken tur att det blir just 100 som blir lätt att räkna. Om vi nu har diskblock, vi lägger allting i diskblock. Och så tänker vi oss att, som sagt, diskblocken kan variera i storlek här. Men här så tänker vi oss att de är 4 kilobyte, 4096 byte stora. Hur många poster får vi plats med i ett diskblock? Ungefär 40. Ja, och till och med exakt 40. För att visserligen blir det lite plats över här på slutet. Men eftersom man vill minimera hur många diskblock man läser så vill man inte lägga poster över gränsen på diskblock. För att hämta den posten så skulle man behöva läsa 2 diskblock. Så att vi får plats med 40 poster. Och man brukar tala om blockningsfaktor. Eller BFR. Ja, i alla fall blir det alltså 40. För just den här posten och just den här storleken på diskblocken när man pratar om det. Och sen fortsätter det med fler diskblock. Och det här brukar vi kalla för antingen datafil eller huvudfil. Sen så kommer det att finnas ett antal indexstrukturer för att hitta saker snabbt i den här tabellen. Men själva datat ligger i den här huvudfilen. Om vi nu faktiskt lägger in hela jordens befolkning här. Hur mycket plats kommer det att ta? Ja, det är bara att räkna. Jordens befolkning är 7 miljarder. 7 gånger 10 på 9. Och så kan man då antingen multiplicera med 100. Så att man får i byte. Det vill säga 700 gånger 10.9. Och då vet ni att 10.9 det är giga. Så att det här är 700 gigabyte. I synnerhet när man jobbar med hårddiskar. För hårddisktillverkarna brukar räkna med 10 potenser istället för 2 potenser. När de pratar om gigabyte och megabyte och sånt. Eller så säger man 0,7 terabyte. Så får vi plats med jordens befolkning på vår hårddisk? Ja, kanske inte på laptopen. Där brukar det ofta vara mindre än en terabyte hårddisk. Men har man en dator hemma och ännu hellre en server, ja, då är någon terabyte data fullt rimligt att ha på en disk. Det är inget konstigt alls. Alternativt kan man räkna diskblock. Och då blir det ju istället... Vi har 7 gånger 10.9 delat med 40 och då får vi antalet diskblock, för 40 var ju blockningsfaktorn. Och sen ska vi multiplicera med 4096 för att få antalet byte. Och då kommer det att bli ungefär samma 0,7 terabyte, lite mer, för vi hade ju lite tomrum där i slutet av varje block. Men mindre än en terabyte.
i bägge fall. Okej, frågor på det innan vi tar rast? Då tar vi rast. Thank you.